Överfallsland, Rimmaregatan 7 i Hisingsbacka, det är ett korttidsboende. Någon på väg där, klart? Kvällspasset i Västra Frölunda har precis börjat när Claes och Kristina får ett larm om en våldsam man på en bensinstation som bland annat hotat en av kunderna. Är det du då? Jag får se oss långt härifrån. Jag bara kolla. Så att bara kolla allmänt eftersom nu folk ringer oss och säger att du håller på. Och jag har inga stick i. Vad har du här för något vass då? Har du inga knivar på det? Okej. Vänta lite. Plastolgen. Vad heter du då? Det är så mörkt och uttråkande. Vi ska kolla det för dig. Vi går bort lite och pratar lite. Bara kolla så allt är okej. För du, nu har de som har ringt att du bankar och slog på grejer här. Det är ingenting som... Nej, mina grejer ligger på sig där borta som ska ha hem nu. Ja, okej. Okay. Ja. Har du någon idé eller? Det är så länge på han är helt oset. Ja. Du har bara druckit lite eller? Nej, vi måste dit imorgon. Ja. Det här är min kompis som kommer hem och bjuder på öl. Ja, du har inte ingenting annat i det, eller? Inte sen... Har du gjort någonting? Bankat eller slått? Eller? Har du varit lite så? Nej, inte på statens sikt, jag säger. Nej, inte på statens, men har du slagit på något elskåp och gjort sånt beteende att folk har tyckt var det att du... Varit förbannat? Jag vet inte hur elskåp är målade. Nej, om det, det kan vara det här då. Ja, det kan vara det här. Men vi vill veta vem du är i alla fall. Mm. Jag får ditt personnummer nu. Varför får du tillåta honom sist då? Det tror jag är det bästa. Nej. Gjorde han någon mantelrörelse, låtsasmantelrörelse med handen eller som om man skulle skjuta eller? Ja. Kändes det obehagligt förstår jag då? Ja, lite så. Det var är det någonting du känner att du vill anmäla eller? Nej. Det ligger inte på den nivån. Det var bara att det var lite obehaglig känsla i hans beteende här. Så att, han har tagit fram något föremål eller hotat dig direkt så att du kände något hot så att han skulle hoppa på dig. Det var mer hans beteende som... Okej. Ja, vi ska ta hand om honom. Okej. Men vi får se, du ska inte vara efterlyst eller något vad du vet. Nej. Det är nog det är inte. Nej. Du får kolla upp det. Du har gjort någon mantelrörelse. Ja, men varför skulle hon ljuga om det? Varför skulle hon ljuga om det? Men, jag vill bara bubbla hos mig. Jag vet inte vad det är för beteende. Kommer alla de andra till det? Men kommer man bubbla om det här? Jag vet inte, jag släpper in honom eller hur jag tänkte. Folk är rädda för att förstå. Men det är jag inte här för att drabba. Har du käkat några roliga tabletter eller något eller? Du verkar lite skadad. Jag har inte skett ringa bränsle, ingenting. Ni kan inte hålla på och rycka ut som min skuld. Jag har mat hemma. Ja. Men det är inga mer mantelrörelse? Inga sådana. Det ligger i gråzonen, han har inte gjort. Han var inte så pass påverkad så att det fanns några tydliga klara tecken. Han kan vara att han bara är sönderknarkad. Men han lämnade. Och vi är nöjda med det nu. Stöter vi på med så tar vi han sen. I Västra Frölunda har mannen på bensinstationen tydligen setts igen på ett annat ställe och Claes och Kristina måste åka dit. Han säger att han ska gå till det här boendet för missbrukare och vi ger han en chans, så brukar vi göra. De får en chans. Sen åker vi på Näsetvägen en stund senare och då ser jag ju den här killen stå där och titta mot himlen och tala i gåtor igen. Och då känner jag att nej, han kan inte vara kvar, han kommer inte gå till vägskälet. Utan nu kör vi han till vägskälet. Och i det läget så ser han ju polisbilen och jäkligt också, han sprang ifrån oss. Det gjorde han faktiskt. Här har han inte kommit ut, och är han här borta då? Sprang han? Alltså, ja. Där är han. Okej, men nu tar vi bilen då. Han är. Nu tar vi bilen här. Ja, han var här nu. Kolla. Han gick in här någonstans. Var bara bort. Jag går in här. Och han försvann som en avlöning upp mot skogen. Och de kan ju de här små stigarna mycket bättre än oss i vissa lägen. Alltså. De hittar ju alla smygstigar. Så att han gömde sig där någonstans. Det är ju inte det att han har gjort något brott. Vi behöver inte springa ihjäl oss efter honom. Men han ska inte vara här på gatorna, så som han mådde då. Det är irriterande att han kom undan. Jag bara ska springa. Ja, han hade ju inte gjort något brott i alla fall. Prioritera larmen om man säger så. Ja, du hade tydligen något dödsfall här som vi ska titta på gemensamt. Nu förstod jag rätt. Ja,
I det här fallet så har vi larmat åt en lägenhet med anledning av att man hittat en mansperson då avliden i lägenheten. Och det är då lägenhetsinnehavaren som har bott där ensam en längre tid. Han är också till åldern kommen, han var född 27. Och vi åker alltså hit då tillsammans med läkare. Och läkaren konstaterar dödsfallet. Det finns två olika kategorier dödsfall då, som sker utanför sjukvården. Det ena benämner man med läkarfall och det andra är polisfall. Och under polisfall faller sådana saker när vi har med brott att göra eller att det är missbruk och lite andra när det är oklar identitet. Det finns lite andra omständigheter som gör att det ska bli ett polisfall. Kolla på oss när Claes ser vilken... Bara reklam, så ser vi om det ligger något i botten. Då kan jag säga Claes och Patrik, vi tittar lite grann på första tid här. Vi fick att han inte varit på rehab. Han ska varit i tisdags men att det året. Ja. Det var det senaste tisdagen, vad jag förstod det. Så vi kikar lite på vad vi har för mjölkförpackningar, kylskåp och tidningar, vilka som finns här. Ja, det som fanns senast var 19 oktober i kylskåpet. Ja, jag såg det förut. Jag såg det. På några skinka. Han har legat det på dagar, 5-6 år säkert. Men 21 är den sista datum vi kan få fram säkert. 5-6 dagar, tror du? Ja, det är som jag ser det. Alltså det. Tittar du på värmen i lägenheten, tittar du på hans förrötning så här så hamnar det någonstans i kring. Och tittar på de här fingrarna högt ligga. Ja, det tar det tag innan de blir så torkade. Det är precis det. Det gör det. Det här betraktas som polisfall eller läkarfall? Läkarfall. I det här fallet så är det en äldre man som har haft hjärtsjukdomar. Och det är som redan nu då klarlagt att det finns ingen annan dödsorsak än just det här. Då handläggs det som ett läkarfall. Då ankommer det på sjukvården och läkaren som varit här då att handlägga ärendet. I blåljus. I Frölunda har en ung kvinna blivit rånad och knivskuren i armen. Hon mår ändå så pass bra att hon själv lyckats ta sig till polisstationen för att göra en anmälan. Vad ser, är det något som djupt eller? Det är jättefullt. Vad är det du har beskuren med där då? Ja, jag vet inte. Jag såg inte så jävla mörkt överallt. Och... Gör så att ta den så lindrar du på den själv så slipper jag få ditt blod på mig. Mm. Försök att linda den nu. Det. Vad var som hände då? Nej, jag såg dem inte. Nej. Så, klarar att sitta här i 5 minuter tror jag. Ja, det är behöver du någonting att dricka lite? Nej, tack. Det är bra. Jag slänger ut kaffe till annars. Nej, tack. Det är bra. Ja. Jag ska ha en kort utsättning bara så kommer yttre befälet för natten. Vi hjälper dig. Så köpte sågaska. Så hjälper de att ta upp uppgifter och anmäla. Ja. Är det något du behöver? Så är klockan så kommer vi så fort du kan då. Tack. Okej. Okay. Tack så mycket för hjälpen. Nu ska vi kolla. Jag har lagt Kristina som mitt befäl på 1640. Du får ta med dig Claes där. Och Patrik, du får Kristina som instruktör ikväll. Eller natt rättare sagt. Så vet du vad du ska ta rygg på. Det går bakom Claes också, men du ser mindre då. Ett normalt nattpass för oss till början då. När vi bara tjänstgöra klockan 21.00. Vi kommer hit, vi börjar fysisk träning i en och en halv timme. Sen går vi upp, så vi är uppe vid 10:30 ungefär. Då har vi utsättning inför nattens tjänstgöring. Dels så ska man veta vad de olika patruller ska göra, vilka patruller som ska gå. Alltså vilka tjänstemän som ska tjänsta på vilka bilar. Sen går man igenom och berättar vad som har hänt tidigare. Vad man kan förvänta sig under natten, om det är särskilda händelser som pågår som man bör ha i åtanke. Sen då tar ni henne till Sågrenska Kristina och tar anmälan också då. Sen har det hänt någonstans vid Vättendalsskolan. Det ska vara ungdomar tydligen som hon säger själv. Vi har inte fått något signalement nu då, men ni kan väl svepa förbi där när ni går ut direkt. Så inte något ungdomsgäng som hänger borta. Jag vet inte om hon är frånstulen någonting eller vad som har hänt. Men hon har alltså en knivskada då i underarmen. Hur är det med armarna? Jo, det är helt okej. Det pirrar lite, men det svider, men inte så farligt. Det var inte så djupt eller så ytligt? Nej, eller? Det är inte. Ja. Vi ska gå in och prata med sjukhuset. Det
verkar inte vara någon större fara med den rånade kvinnan, men för säkerhets skull så kör polisen henne till Sahlgrenska sjukhuset. Jag kan följa med. Kom här så pratar vi med dig. Där borta. Kom, kom, kom! Du börjar komma med paket och... Ursäkta. Ja. Vad gör jag här? Vi ska väl kolla det lite. Än så länge så är du inte gripen. Du vill bara sätta det här för det är lite stökigt där med massa unga. Vi får se. Har du gjort något dumt som du vill berätta för mig? Har du chansen? Jag tycker självklart inte. Vad heter du? Mer? Okej, vi får se här så du. Sitta nästan så kan vi kolla det. Här har det varit det här ungdomsgänget och sannolikt gjort sig skyldig till ett rån. En 13-årig gosse som har blivit rånad av 2 jämnåriga. Och en av dem har man fångat in, en spaningspatrull tog honom. Så den andra, han stämmer överens med signalementen med den vi har i bilen. Så förhoppningsvis kan det vara han, men han är bara 13 år så att vi ska identifiera honom så får fortsätta ut och visa om det är rätt. En sån här kväll är det absolut fel kväll att vara ute och rona eftersom det är så mycket poliser ute. Så att, men det visste inte han innan. Det är nog han som vi har här också. Ja, det har han. Han har keps på sig och rockat hår. En sån där Adidas-keps har han. Mörk keps med vitt på. Han har även en... Hur gammal är du? 13. Han är 13, säger han. Han är storvuxen. Det är nyckeln, tror vi, till framgång i det långa perspektivet att jobba brottsförebyggande med inriktning på ungdomar. Och försöka se till på flera olika sätt att man har ett vettigt sätt att umgås med varandra ungdomar emellan. Och då får man uppgifter. För många är skötsamma och en del, vissa brott har ju alla avstånd från. Väskryckning är ett sådant brott som vi väldigt ofta klarar upp. Tämligen omgående på uppgift vi får från andra ungdomar, för de tycker det är fult att rycka väskor från gamla domen. Så att, menar, både ur mänsklig och ur samhällsekonomisk synpunkt så är det oerhört värdefullt om man kan återföra unga människor från kriminalitet till ett vanligt liv. Det går inte att mäta i pengar. Den är ju tagen tydligen av de här 2 robbarna. Av en annan spaningspatrull. Alltså? Mm. Kille med. Han var 13. Brottsoffret var 13. Det är säkert den här, men det får väl fortsätta. Det var inte läge upp. Ska vi ta Ida och fota honom? Ja, det tycker jag. Ja, det tycker jag. För att fortsätta utvisa i och med att han är så pass ung. Claes och Kristina åker på ännu ett larm om en våldsam man som uppträder mycket hotfullt. Han har tydligen ramlat på sin cykel, men eftersom han är väldigt aggressiv har ambulanspersonalen som är på plats larmat polisen. Nu stannar du kvar där, nu vill vi prata med dig. Nu stannar du där. Ja, det är lugnt. Ja, du kan vara lugn och fin. Det är ingen fara. Så. Hur är det med dig? Han samarbetade med sin tvillingbror. Nej. Hörde? Jag kollar med ambulansen. Vi gör så. Vet du vad vi gör? Claes. Vänta lite bara, hörra. Har han gjort någonting mot er? Eller? Nej, det har han inte gjort. Det var 2 stycken som hade åkt förbi och låg han på marken. Så de trodde att det var någon cykelolycka eller någonting. Ja, nej. Nej, men när vi kom upp så stod han upp där och hade inga kläder på sig alls. Då stod och... Nej. Inga byxor, ingenting. Han bor där borta på boendet, om man säger så. Ja, Viktor Asselblad. Ja, för vi frågade han så, men han förnekar det. Nej. Men nu vet ju inte jag riktigt, för kör vi dig till vägskälet nu, så kanske du promenerar ut där och fortsätter så här hela kvällen, och så kan vi inte ha det. Jag är en fruntad kille. Så han och mig har jag min adress på jag är på väg hem. Är ni med mig? Ja. Nej, det är bra också. För ni vet inte vad det är. En del exploderar ju bara de här. Ja. Så det är rätt. Ni ska inte gå fram där. För det är, vi har ju även en del som är efterlysta nu som är riktigt farliga, om man säger så faktiskt. Så att allmänt stökig var han. Ja. Kändes ändå hotfull mot oss då. För vi gick fram en bit och försökte få kontakt med honom. Ja, men jag vill bara veta om ni hade någonting som ni vill anmäla. Det är ingenting som föredrar sig där. Då kan ni lämna. Tack för hjälpen.
Han har varit bråkig och stökig. Nej, han har en cykelolycka och därför de hade kommit fram. Aha, okay. Personal eller en allmänhet som också vi är. Ja. Men jag säger det, om du är förare så tar vi ner. Annars får vi ta blodprov på drog. Och det, vill du det så gör vi det, annars så kör vi ner på lobb. Så får du ligga, du får ta lobb i så fall. En lobb får du ta. Nej. Jo, för du har varit ute nu flera tillfällen här nu. Ja, kan vi inte ha det liksom. Är du lugn och fin och sköter så kör vi en lobb. Bör du stöka och bråka så kör vi hela kitet alltså. Det är upp till dig nu. Mm. Då blir det blodning och drogtest hela skiten. Men är du schysst nu och sköter dig så kör vi in på en lobb. Vad säger du om det? Är det okej? Okay? Det är väl jättebra. Ja, bra. Det är det väl, va? Du kommer inte bli dummare nu. Nej, inga. Sätt dig upp på knäna. Så. Vad har varit? Okej. Och du har fortfarande inga konstiga grejer på det, va? Vad har du där? Cigaretter eller? Och här har du cykeln, vem ser den? Det är min. Det är din, kan den stå här eller? Nej, för jag ställde min cykel hela jävla tiden i mitt liv. Har jag gjort det? Ja, visst. Ja, men jag är ju polis. Och så ställer jag en sån jävla dum fråga. Jag själv inte cyklar. Så släpp händerna och löjla dig inte. Så. Jag ser inte, jag klänger den illa. Så då. Jag ser för jävla ut. Ja, det gör du faktiskt. Du är lite labil nu. Ja, det är du faktiskt. Vi vill inte ha någon bråk. Nej, det orkar vi inte med idag. Nej, men det är lugnt. Så, varsågod och sitt. I blå. Nu får vi dra på. Vi. Var det ett rån i elva? 8-0-17-40. Det är lämpligt att ta med hund också. Då. Det har skett ett personrån i Västra Frölunda. En kvinna har under knivhot tvingats ta ut pengar från bankomaten och rånarna har försvunnit från platsen med sitt byte. Det är kvinna här som har blivit rånad. Okej, jag får prata med henne här. Hej! Du som blivit rånad? Ja. Vi måste ha signalement här på de här killarna. Ja, vi bryter det precis. Och vi fick här så var det riktning mot parkeringsgaragen. Och det måste bli riktning då norrut. Alltså upp mot Riksdalsgatan, Örtugsgatan. Så jag vill att ni går upp emot Riksdalsgatan, Sjukhusgatan, Pennygången och Örtugsgatan. Och han bryter på något språk. Mm. Och sedan så är det, har han en näsduk framför munnen. Den här killen, korta killen. Ja, väggade samma näsduk. Det var blå näsduk med ett vitt mönster på. Vi ska se då, 7-2-10 kan påbörja sök med hunden här nu då. De har fått påvisat var de stack. Hade de en kniv? Ja. Okej, okay. Den lilla kniven hade kniv. Vilken riktning sprang de mot? Ja. Vilken riktning? De sprang ditåt. Jag tror de sprang där emellan. Han såg det mera. De gav sig på honom. Han tog tag i dem. Och alla låg, tre tror jag låg här. Och de har fått med sig pengar i alla fall, eller? Ja, jag fick de massa, stod med kniven. Bägge stod bakom mig och stod med kniven. Och sa att den svarte, han sa till den andra så här, stick henne. Mm. Och så sa de, hur mycket pengar har du i plånboken? Okay. Jag hade inga pengar i plånboken. Då går vi till bankomaten, sa de, har du bankomat? Då är det så här att på Axel Larssons torg så har vi haft ett knivrån. Alltså två stycken gärningsmän som med hjälp av en kniv har tilltvingat sig kontanter av en person som tagit ut pengar från en bankomat här. Sen har de gärningsmännen flytt från platsen och sprungit en gata ner här och förmodligen genom ett parkeringsgarage och sedan försvunnit. Så att då har vi nu då fem stycken polispatruller som håller på här. Vår patrull är med min personal 1740. Vi tar uppgifter från de olika vittnen som finns här och målsägande. Och vi har två stycken hundpatruller som söker. Och jag har ytterligare två patruller som då letar i ett område där vi tror att gärningsmännen har flytt emot då. Ja, det är bra.
Så jag ska ta en, jag vill bara utsigna elementet här. Jag förstår så precis. Självklart ska jag ta en riktigt bra anmälan och prata förhör med dig här nu. Det värsta är ju att... Hur mår du för det första? Jag är på väg till jobbet. Okej. Mm, det är det värsta alltihopa. Jag är patient som väntar. Ja, men, men det löser sig. Vill du ringa till jobbet? Nej, jag har gjort det. Jag har ringt jobbet och jag har spärrat mitt kort. Ja. Men, vi har 200 som söker då, om jag förstår det rätt. 7210 spårar, 7220 anländer precis nu då och chansade med tjejsen från gående. Hon har ju sett och stressat och tittat sig omkring, komma springande med en Adidas-öska vid den här blombutiken upp mot vårdcentralen. Kom. Ja, då är jag med. Var det en person ensam? Kom. Kom. Ja, vi har nämligen två gärningsmän från brottsplatsen som har försvunnit. Så att, men de kan ju självklart dela på sig. Ja, tiden talar ju alltid för en tjuv i de här lägena. Ju längre tiden går, ju svårare har vi att få tag på gärningsmannen. Så vi ska fram till platsen så fort som möjligt för att kunna påbörja ett hundsök då. Så att de spårar efter de färska avsättningar som finns i luften här och på marken. I det här fallet är det tyvärr så här att det är väldigt mycket folk som har gått på det. På den här platsen. Mycket ungdomar har rört sig här. Så att det blir svårt för hundarna att få rätt spår. Men de kan ändå gå ut med en tänkt flyktväg. Och det kanske hitta saker och ting som gärningsmän har slängt ifrån sig. Och det är det vi hoppas på nu då. Jag själv hoppas på att hitta gärningsmännen då. Men tyvärr får jag säga direkt att mycket talar inte för det. Vi ska göra försök i alla fall så gott det går. De har stått över den röda skylten och hon har kommit gående från sin bunkers. Ja. Så det är där de hotar henne till början med då. Och sen tvingar de henne hit till bankomaten och tar ut pengar till dem. Oh, fan, okay. Med kniv då, hela vägen. Det var också ett vägansätt. Det ska vi se här. Det är ju en skrämmande utveckling. Att man är i sånt sån desperation och tvingar till sig pengar på det här sättet. Att ta en person, först råna personen. Försöka få pengar de har just då. Men så har de kanske inga pengar utan då tvingar de bort till en bankomat som ligger 50 meter bort och där tar ut pengar. Det här tidsscenariot, det handlar om ett par minuter faktiskt som man tvingar den personen att begå det här bankomatuttaget och ta ut pengarna. Och då måste man också förstå att upptäcktsrisken för de här ungdomarna är ju ganska så stor under den här tiden. Hade det här varit en första gångs brottsling som gjort detta så hade det aldrig gått till på det här sättet. De hade avbrutit först direkt, alltså hon sagt att jag har inga pengar, då har de sprungit all världens väg. Men nu går man ett steg längre och det tyder på att man är van vid att begå sådana här brott. Och det är skrämmande. De har stoppat en kille här uppe i terrängområdet då. Ja. Om du skulle kunna se antiklädsel och så vidare, de här bitarna, skulle du kunna känna igen dem? Ja, jag tror det. Ja, så sen kanske gör sånt. Kött meter också. Vi ska se. Det var ju en hundpatrull som hittade en person ute i ett grönområde. Jag såg till den tänkta flyktvägen, alltså som vi ponerar flyktväg då. Där hittar man en person. I det här fallet så fanns det flera personer i det här området. Och då lät vi den här målsägaren åka och titta på de här personerna, om det är någon som känner igen. Och då skulle ha fått utpekning på platsen. Jag har ett vittne som tittar på här just nu officiellt i natt. Jag tror inte mycket som stämmer, men... Det är ett försök i alla fall. Den killen är, det står en kille med kassen, men det är inte han. Jag kan inte komma upp självskraven, men jag, de här är mycket ungdomar som har gått på. Nej, den får vi tyvärr släppa. Man kan kanske bara spekulera kring de här personerna som har begått det här rånet. Då. Att det är ungdomar som var i starkt behov av pengar. Det sätt som de begår detta på då, den ene står och nästan hejar på den andra och man skriker hela tiden huggen. Och jag tror även att de här gärningsmännen de har begått liknande brott tidigare. Så de här förekommer förmodligen i våra register sedan tidigare. Det är jag övertygad om. Annars begår man ett sånt här grovt brott på det sätt som man nu har gjort. Så att jag har ju förhoppning att vi ganska så snart kan få tag på vilka det här kan handla om. Sen om vi kan binda dem till brottet, det får vi ju se då. Vi bryter vår eftersök här på platsen då. Vi kommer tyvärr inte ge så mycket för handen. Det är för mycket personer som har gått här. Men vi får ta de uppgifter vi har utifrån vittnen och målsäganden. Så jag tackar för medverkan. Tack och slut 17:40. Den rånade kvinnan tycker att livet har förändrats efter händelsen. Förut var hon aldrig rädd, men nu är hon på sin vakt och känner att hennes liv har blivit begränsat. Polisen tror sig veta vem den ena rånaren är och har gott hopp om att få tag i den andra killen.